Hej och välkommen till en ny video här på Noel Gaming. Idag hade jag tänkt att göra en helt vanlig shoutout-video nämligen. Men innan jag startar videon så hade jag bara tänkt säga förlåt till min första video där jag skrev i kommentarerna att jag tänkte lägga upp två videos nästa onsdag. Det blev tyvärr bara en på grund av att jag var i Kroatien. Och i det huset jag var i hade inte riktigt superbra internet, så det blev inte så. Men, okej, dags för shoutout. I alla fall, jag har en kompis som heter på YouTube helt enkelt TukTukMilo10. Han har helt okej innehåll. Så jag skulle uppskattas ifall ni gick in och prenumererade på honom. För att han gör Minecraft-videos, gamingkanal. Men i alla fall, han gör Minecraft-videos och sånt där. Så just nu håller han på med en serie där han spelar Minecraft. En överlevnadsvärd i Minecraft helt enkelt. Så gå in och prenumerera på honom. Han gör superbra innehåll. Men i alla fall, tack för att ni tittar på hela videon. Hoppas att ni har en jättebra dag, så ses vi nästa onsdag.